Nej men tjena mors, nu sitter vi här i, vad heter den här gungan? Slänggunga eller? Kinesisk gunga, det är kinesisk gunga. Kinesisk gunga, sitter vi här med Saga? Nej. Oj förlåt, ni, jag vet att ni ser mig snett. Nu ser ni mig ordentligt. Oj. Jajamensan, då är vi här vid kinesiska gungan. Ding ding, gungan. Vi ska gunga nu, Saga ska jag jättemycket för. Och hon ska försöka döda mig då. Nu ska vi ställa mig på den här sidan istället. Går jag längre upp? Det är fett läskigt. Tjockt med läskigt. Tjockt med läskigt. Ja, ah, som sagt förut, förlåt håret. Men det är bara jag la upp en sån där bulle här bakom. Ja. Ser de Saga min bulle? Ja. Ja men så ser det ut. Ja. Ja. Då var det här och nu börjar det bli lite fart. Och vi brukar göra så att hon ska kasta mig till Kina. Och då gör hon jättehögt. Men när det börjar bli för högt, då kommer jag tyvärr lägga på. För jag blir fett rädd. Och sen kommer jag filma och sätta ihop videorna när det blir lägre. Okej, jag måste gå nu. Hejdå!